Ja, nu har det blivit dags för nästa stycke som är skrivet av Hugo Alfvén, som var en framgångsrik tonsättare och som idag anses vara en av Sveriges största kompositörer. Han var flitig och komponerade allt från stycken till stororkester till solosånger. När han var 43 år gammal så fick han frågan om han ville komponera musiken till balletten Bergakungen, som var baserades på folkvisan Den bergtagna vallflickan. Alfvén, han blev taggad och efter 2 år, alltså 1917, så var alla 3 akternas musik färdigskissade. Och idag ska vi få höra ett stycke därifrån som heter Vallflickans dans. Och som solist har vi vår alldeles egna Maria Högström på tvärflöjt. Och Maria och jag har känt varandra i snart 9 år, då hon är min flöjtlärare på kulturskolan. Jag beundras över hennes teknik och sätt att få fram tonerna. Hon levererar liksom gång på gång, det tar aldrig slut. Och nu har det då blivit dags för bidrag nummer, eller vad ska man säga nu Sanna, Melodifestivalen är färskt i minnet. Lita er tillbaka, lyssna och njut, för här kommer Maria Högström och Hässleholms stadsmusikkår.